Jag står här med Lasse Åberg på Guldbaggegalan. Då får man säga den folkkära Lasse Åberg. Välkommen hit. Ja, tack så mycket. Och du hann precis nämna för mig att det var cirka 10 år sedan som du var sist. Ja, nej, inte vann, men jag nominerade. Nej, men sen du var här sist och besökte Guldbaggegalan. Ja, 10 år sedan. Ja. Hur känns det att komma tillbaka nu då? Det är okej, okay. Men det är så här att jag börjar ju komma upp i seniorklassen, så att jag känner inte igen så många människor längre. Folk, jämnåriga, de börjar ju kila iväg sådär. När om vi tittar tillbaka till din, får man säga, uttryckade fantastiska karriär. Förstod du då i det ögonblicket hur populära filmerna var? Eller när insåg du det sen att svenska folket, hur mycket de älskar de här filmerna? Jag vet att Bosse och jag var på resa och fick reda på att repmånaden gick väldigt bra. Och då förstod vi att vi hade hittat någonting i det där med den här gubben då, som inte hette Stig Helmer utan Helge Jonsson. Och sen så tänkte vi, ja, men då ska vi väl fortsätta att göra sån här recognition comedy. Så gjorde vi faktiskt 7 filmer. Det är helt otroligt. Hur var det han Olle kom in i bilden då? Hur fann ni varandra? På TV-festivalen Montreux. Och då pratade vi om att vi skulle jobba ihop någon gång, men då var han anställd på NRK och fick inte frilansa. Men så slutade han där och då nöp vi honom och tog med honom i första sällskapsresan då, som en sidekick till Stig Helmer. Så startade det. Ja, spännande. Och om vi kollar bara tillbaka till första filmen då på Sällskapsresan. Vilken feedback fick ni då på första filmen där? Jo, den rusade iväg. Den är väl en film som har setts av flest människor i Sverige, så att det kan man väl inte klaga på. Var fick du inspirationen till filmerna där? Jag åkte ju på en del charterresor och tittade lite på hur vi svenskar gör, så att det fanns ju en humorpotential i det. Så att det var väl det som inspirerade mig. Och vi vill ju sätta, Bosse och jag som producenten heter, vi vill ju hålla upp en spegel. Så här gör vi svenskar när vi, och så vidare. Och det var ju ett framgångskoncept. Och inte göra det snällt, inte göra det löjligt, inte göra satir, utan att göra, ja, rätt så verkligt, alltså lite doku sådär. Yeah. Ja. Saknar du livet lite där framför kameran, alltså med skådespeleriet? Nej, jag hade inga tankar på att bli skådis faktiskt. Jag skulle bli designer för grafisk formgivare, och det är den enda utbildning jag har också. Jag har en magisterexamen från Konstfack. Och en fråga till dig också. Vi älskar ju Lasse Åberg, vi älskar dig, vi älskar filmerna. Kan du göra en liten replik från en film? Jag tänker på den här klassiska, jag kan flyga, jag är inte rädd. Jo, jag gick till Magnus Härenstam som då var läkare. Och han hade någon flygterapi som gick ut på att man skulle ha någon mantra. Jag kan flyga, jag är inte rädd. Och hålla ut armarna så här. Jag kan flyga, jag är inte rädd.